üzerindeki qattiq qoni, qattiq soğuqni ig'ir ko'rmay, o'sha bir eski bir muhitda vatan o'tini yurganlarni yondirib, vatanda bo'layotgan zulmlarga qarshi vatanimizga hazirligini Xitoy bosqinchilariga qarshi biz Uyg'urlarni ifodalash uchun Shvetsiya parlamenti oldiga kelganliginglar uchun merhaba. Allah her bir qadaminglarga hassilab ecr ata qilsin. Qiyomatda hech narsa asqatmaydigan insonning yaxshi amallari asqatmagan kunda o'sha tirishchilik qilmani Janob Alloh hasanatinglarning eng eg'ir mezonligi qilsin. Hammamizga ma'lum bo'lganidek, bir yildan beri Sharqi Turkistonda har haftasiga, har oyiga, balki har kuniga Xitoyning haddidan oshgan bostirish siyosati, o'ltirish siyosati, o'zgartish siyosati, qul qilish siyosati qatorliq har xil inson tabiatiga qarshi, xalqaro qonunlarga qarshi, adab axloq qoidasiga qarshi, insoniyatga qarshi jinoyat har kuni, har soat ketyapti. Bizga ma'lum bo'lgani faqat 100dan bir necha hassisi faqat media yuziga chiqqani biz sizdan turib bilamiz. Ammo media yuziga chiqmagan nurg'un zulmlar, nurg'un haqsizliklar bo'layotdi. Buningga bechora xalqimiz ishini ishlab, hamon bir kun sen Xitoy bilan chiqib ketsan go, hamon bir kun biz sendan g'olib kelamiz go. Bu zamin bizningki go, bu zaminning haqdorlari biz go. Degandek ko'tarangi ruhi bilan bu zaminda titrab, bu zaminda ega chiqib turibdi. Allah şu xalqimizdan, şu gigant xalqimizning ruhidan rozi bo'lsin. Şu gigant xalqimizning egilmas, sunmas irodasiga, ruhiga vakolat qilib, bu yerda simbolistik, ya'ni Shvetsiyada 3000 nafar Uyg'ur bo'lsa, şu 3000 nafar Uyg'urga vakolatan cho'nglar, kichiklar, erlar, ayollar, yoshlar, qarilar hammamiz bir yerga yig'ilib, o'sha qada norozilik namoyish qilish uchun turibmiz. Endi bu vatanni yuzdagi voqealiklarni tarixi bilan bir-birlab tafsilotini bu yerda ishni soatda tugatish imkoni yo'q. Endi men ijmoliy qilib, o'sha 2013-yili bo'libmi 2-3 oydan beri Xitoy berayotgan qonliq qirg'inchilikqa, bostirishga xalqaro miqyosida xalqarodagi barliq Uyg'ur tashkilotlari, Uyg'ur masalasiga ko'ngil bilayotgan inson haqlari organlari birlashib, o'sha 11-slar yoki 10-slar yoki 13-slar 3 kun ichida globallaşkan bir namoyish o'rnashtirishni planlashgan xalqaro Uyg'ur tashkilotlari. Shuningda biz Shvetsiyada ovoz qo'yib, bu yerga yig'ildik. Bugungi namoyishimizni o'sha Shvetsiya xalqiga, Shvetsiya hukumatiga, Shvetsiyadagi Uyg'urlar nomidan xitob qilib, Shvetsiya Uyg'ur ma'rif uyushmasining mas'uli hijab qurgan qarindishimiz Shvetsiyada Shvets xalqiga, Shvets hukumatiga xitob qilib bir bayonot e'lon qildi. Bundan keyin bir-birlab his-tuyg'ularimizni ifodalashimiz. Hej allihopa. Under det senaste ett år har över 30 blodiga incidenter ägt rum i Östturkestan. Dessa blodiga incidenter är ofta kännetecknas av kinesiska säkerhetsstyrkor brutalt tillslag mot obeväpnade fredliga uiguriska civila har rapporterats av kinesiska regering och kinesiska statsunderstöd media som terroristattacker och de otaliga uigurer som har skötts ned av kinesiska myndigheter har märkts som terrorister. Ögonvittnen på marknaden har varit monumentala i den att internationella samfundet med den verkliga bilden av dessa händelser och villkoren för uigurer i Östturkestan. Redogörelse för dessa incidenter
utmanar den officiella kinesiska berättelsen genom att vittna till den kinesiska säkerhetsstyrkor inte skjuter medborgare genom att skjuta in obeväpnade uiguriska fredsaktivister. Vidare, den senaste tidens många utomrättsliga avrättningar bevisar att ett paradigmskifte i Pekings politik gentemot uigurerna har inträffat. De kinesiska myndigheter inte längre bryr sig om att arrestera de misstänkta uigurer utan att snarare döda dem. När familjemedlemmar undersöker offrets vistelseort är de ofta nekats information, vänds bort, till och med fängslas själva. De är inte ens tillåtet att ordentligt begrava sina anhöriga kvarlevor. I vilken utsträckning den kinesiska regeringen går till nedbrytning av uiguriska de civila samhället och kväsa och liktänkande, och det är helt enkelt skrämmande genom att de frammanar de tre onda som är terrorismen, separatismen och extremismen har den kinesiska regeringen med framgång haft straffrihet för de utomrättsliga avrättningar av de uigurer som nämnts av i brist på bevis förbjuder oberoende verifierbara undersökningar kan utföras på händelserna. Spelar den senaste trenden statsunderstödd media våld innebär de kinesiska myndigheterna att döda uigurer först, sen fabricera förklaringen sen. En som motiverar de kinesiska myndighetens brutalitet senare. Den senaste händelsen markant utomrättsliga dödande av uigurer utgör en betydande källa till oro eftersom det exemplifierar graven och fördärvar uigurernas grundläggande mänskliga rättigheter. Dessutom visar uigurer att montering mot motstånd mot kinesiska repressiva politik mot sina folk. Enligt ett antal nya rapporter är Kinas repressiva politik mot uigurerna intensifieras. Detta har lett till eskalerande spänning i regionen. Medierna har rapporterat och avbrutit ökning och av utomrättsliga avrättningar, tortyr, användning av brutal vård, påtvingande försvinnanden, pålaga frihetsberövande och godtyckliga sammanfattningar av uigurer, att kväsa alla, inklusive de fredliga motstånd. Kinas allvarliga repressiva politik mot det uiguriska folket omfattar stränga restriktioner på uigurer, religiösa uttryck, utbildning, yttrande och tryckandefrihet. Dessutom, trots höjsten ekonomisk utveckling i regionen, förblir den största delen av uigurer alienerad och mycket i fattigdom på grund av systematisk diskriminering, massinflyttning av han-kineser i regionen och kinesiska regeringspolitik som syftar till och med på att assimilisera uigurer i Han genom att späda uiguriska kulturen, identitet, religiös medvetandet. De ovannämnda brott mot mänskliga rättigheter har främst framkommit i övervägande i uiguriska området. Kashgar, Aksu, Turpan, Urumqi, Khotan och Yarkand. Denna genomgång har Uigurisk utbildningsförening dokumenterat och baserat på rapporter från media. De kinesiska myndigheter att hundratals uigurer har gripits. Omgivande senaste incidenter i Östturkestan och över 300 har extra utomrättsliga dödats av kinesiska myndigheter sedan under 2013. Motstånd och åtföljande blodutgyllelse är oupplösligt knuten till kinesiska regeringens fortsatta förtryck av uiguriska folket. Med tanke på den senaste utvecklingen, Uigurisk utbildningsförening
Uiguriska Tidningsförenings slutsatsen är istället för att omfamna ett fritt, pluralistiskt samhälle där det uiguriska folket kan deras rika språk, kultur, historia, religion spelar en viktig roll i ett framväxande Kina har de kinesiska myndigheterna skurit upp sin näsa till trots deras ansikte mot sin fortsatta repressiva politik, okunnighet och förbehållsamhet gentemot den underliggande frågor och deras placering av legitima, fredligt oliktänkande inom ramen för ett globalt krig mot terrorismen. Uiguriska Tidningsförening uppmanar Folkrepubliken Kina att inrätta en oberoende, omfattande internationell undersökning av dessa händelser för att avslöja, men inte uteslutande, som fulla omfattning av frihetsberövande och påtvingande försvinnande utomrättsliga avrättningar som dokumenterats under denna period. För den internationella utredning ska ha full tillgång till Östturkestan för att få verifiera fakta samt fastställa de bakomliggande orsaker till dessa händelser, bland annat den långvariga straffriheten för 5 juli 2009 i Urumqi-incidenten. Den andra, frige alla uiguriska politiska fångar och fängslade i allblodiga incidenter som beskrivs i denna rapport, som om inte omedelbart prova frid och rättvis. För att möjliggöra kontrollen av fakta av den oberoende utredning och att utvidga en öppen inbjudan till FNs särskilda förfarande som ett exempel på ett alternativ för att uppnå detta. Detta gör att Kina inleda en meningsfull dialog med uigurerna för att uppnå ovanstående, förutom det välstånd och fredliga samhället så som önskat. Uiguriska Tidningsförening uppmanar den internationella samfundet och svenska regering att avfärda kinesiska regeringens påstående om att uiguriska terrorismen. Uiguriska Tidningsförening även uppmanar också att internationella samfundet och svenska regeringen att uttrycka allmänhetens oro om att ett intensifiering i senast ett år av förtrycket mot uiguriska folket. Såvida oron är förestående kommer den internationella tystnaden innebära att för kinesiska regering som ett grönljus för att stärka sin kränkning och uiguriska mänskliga rättigheter i Östturkestan. Tack för mig och allihopa. Kina dödare! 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 Kina terrorist! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina dödare! Kina dödare! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina terrorist! Kina dödare! Kina dödare! Kina terrorist! Kina terrorist! Tashkilot bo'lish sifatimiz bilan Shvetsiya xalqiga, hukumat organlariga xitob qilish bilan birga shunga o'xshash hammamiz maydonga chiqib Shvets xalqiga Xitoyning bosqinchiligiga qarshi ekanligimizni, Sharqi Turkistonga ozodlikning kerak ekanligini, bu yerda zulm bo'layotganligini jakalash bizning majburiyatimiz deb vaqtlarni chiqarib shunaqa sovuq demay, jiroq demay keldinglar. Hammalarning bosgan qadamiga Alloh rozi bo'lsin. Allah ko'p ajr ato qilsin. Endi oldimizga bu namoyishga, Xitoyga qarshi namoyish qilib turibmiz. Oldimizda 2-oyning 5-kuni g'olji qirg'inchilikka qarshi namoyish qilish oldida turibmiz. Uningga vaqtlarni chiqarib bunga kelishinglarni umid qilamiz.
Şunun bilan birge 2-nji aýynyň 22-nji güni aldymyzda çoň bir faaliýet kılıç aldymyz turupdymyz. Her ýyly 2-nji aýynyň 21-nji güni halkara ana tilini kogdaş güni bununda. Bizning Uýgur boluşykymyz bilen wetenimizning beşilenganlygyny nemesi bilen Uýgur tili hazır dünýäde häwp nemesiге duş kelyapkan tillaryň birisi katara kirdi. Şununla bu nemede bu günde bir ana tilini kogdaş nemesde bir leksiýa ötküzüş bilen birge ýene Şiwsiýa taryhyda tunjy qitim Uýgurça, Şiwitçe bir lugat işlep çykyldy, çykyldy ýakynda. Bunu aptoryna ýakyn aşkarlamaýman, şunu şu güni bilişiňlarni ümit kılma. Tunjy qitim Şiwsiýada Uýgurça, Şiwitçe bir Uýgur kony ýazygyda, Uýgur latin ýazygyda we Şiwit tilida 200 betge ýakyn tüzülgen bir Uýgurça lugat çykyldy. Bu hemmiňlarnyň kolunys işletişige müýesser boldy inşallah aldymyzda. Bunu birlikte tebrikleş üçin aldymyzda çoň faaliýet kılmakçy hemmiňlarga telefonunlarga, üýüňlarga habarlar keldi. Şu faaliýetden bilen birlikte gitsek hemmiňlarny kelişdirmek. Hatta sonundaki MG kiliştik olan maksadımız hemimizdeki bilimiz. O da oldukça harç yok. Onun şu her alan kadimimizge Allah'ın ki ecir savab bırdıqallıqla bu şeksiz. Bu bizden dini hem bizim milli burcumuz dedi ki mesuliyetimiz. Biz şu mesuliyetimizde ada kılıç hayatını şunu türlü bir şey keldik. Allah subhanahu wa ta'ala hemmelerinin ki alan her kademlerine Allah subhanahu wa ta'ala ecir ata kılsın, savab ata kılsın. Amin. Bizden kısa hatalıklarımızı Allah keçirim kılsın inşallah. Allah subhanahu wa ta'ala muşaklatkan işimizden devamının Allah subhanahu wa ta'ala bizlerini arvatmışsın bizlerini. Allah subhanahu wa ta'ala bizlerini muşu milletini gımını yeydiğen, bu milletini oydaydığı kişinin katara kılgalık Allah'a şükür kısmı doğru geldi. Nurluğa insanlar var, üzerine üstlük olan neymiş kılışını bilmeye yaşatkan insanlar var. Ama Allah bizim onun katarını kılmayı bu insanların oylaydıgan, insanların beksatını oylaydıgan, dünya ve ahirette insanların ki beksatını oylaydıgan kişinin katarını kılgalıkla Allah'tan şükürler olsun. Allah Osmanlı hemminlerge bu suakta suakını demek, üzerlerine iştiranını demek bir şey kegerliklerine Allah hemminler ecesa ata kılsın inşallah. Allah Osmanlı hem siz bizlerge inşallah bir özümüzdeki yurtumuzda tizini kayıtışka, özümüzdeki yurtumuzda iyi yürüyüşkallar nasip olsun inşallah. Ahiriste şu Allah'ta şükür etmem birge, onu tutmayın inşallah. Allah Osmanlı hemminlerden razı olsun.